vår klass ett tag. Och jag vill att ni alla ska ta hand om honom på bästa sätt. Är han död? Han har bara aldrig träffat någon som mig förut. Du är rolig. Du, kan du hålla en hemlighet? Världens största däggdjur. De sjunger för att hålla flocken samlad. Han ska hjälpa mig. Med vad då? Isdraken. En isdrake? Nu jävlar. Nu kommer de att hämta mig. För alltid. Nej. Det finns inte en käft i hela byn som inte vill att pojken ska stanna. Du får inte ge upp nu. Jag vill inte åka! Får det vara nog med idioti här? Välkommen hem, broder. Filip, du har din hand på min röv.